skulle boka oss utan att fråga mig. Och då vet han att jag hade sagt nej. Så vi ska vara jävligt glada att han frågade Martin istället. Vi ska köra en låt till. Och vill ni höra mer så får ni köpa skiva och gå hem och lyssna. Vi ska köra en låt som heter Voice Your Opinion. Thank you.